Hej och välkommen till www.spigolf.se. Min namn är Max Persson och idag tittar vi närmare på The Wiz genom att djupdyka i transition-siffrorna. Transition, det vill säga övergången från vår baksving till vår nedsving, är någonting som många golfare har problem med. Och anledningen till att jag blev förälskad i The Wiz första gången jag använde den hittar vi i den här videon. Det gör med en gång. Transition, eller övergången till vår nedsving, är nyckeln för väldigt mycket i vår golfsving. Alltså när jag vänder från min baksving ner i min nedsving, det är vad vi kallar transition. The Wiz mäter det här genom att jämföra vårt baksvingsplan, alltså planet som The Wiz svingar längs med på vägen bak, jämför dem med hur du startar nedsvingen med The Wiz, alltså rör sig den ifrån oss, utifrån oss, en over the top move som vi kan kalla det, eller rör den sig bakom oss, en under the top move, eller svingar ner klubban längs samma plan, en on-plane transition som jag faktiskt svingade bak. Det är de tre alternativen vi har och de tre kommer också påverka hur jag sen kan slå golfbollen. Och det är en stor anledning till varför det här värdet eller varför den här siffran är så viktig att hålla reda på. Så The Wiz igång, appen är igång och jag tänkte använda mig av Discovery Mode och slå ett par slag för att förtydliga det här med transition helt och hållet. Så som sagt, vi har tre alternativ. När jag vänder ner mot bollen kan jag svinga klubban over the top. Det absolut vanligaste jag får se hos golfare på klubbnivå är en over the top rörelse. Och det är härifrån vi får den här härliga jobbiga slicen som kommer vara ganska kraftlös och sticka iväg ifrån mig. Det är där jag har problem med bollkontakten och spridning och allt vad det nu är. Den är väldigt, väldigt vanlig. Vi har en under the top move, alltså att jag svingar bak klubban och på vägen ner mot bollen rör sig händerna bakom mig innan de går ner och slår till bollen. Och inte helt ovanlig, men desto ovanligare hos klubbgolfaren. Och vi har en så kallad on-plane transition där jag svingar ner klubban, i alla fall de första centimeterna, och nedsvingen nästan exakt i samma, på samma plan som jag svingade bak klubban. Det är de tre alternativen som vi har. I The Wiz-appen kommer vi se ett over-the-top-move som en positiv siffra, så att det är inget minustecken framför. En under-the-top-move kommer vara en negativ siffra, det är minus för den siffran helt enkelt om jag har rört en under-the-top. Och vi har en nolla om det är on-plane transition. Så låt mig slå ett par slag. Jag har min järnsex här i handen. Återigen, vi ställer upp och inväntar redosignalen. Transition, minus 3 centimeters. Minus 3. Min vanliga sving brukar vara ganska nära nollan. Alltså när jag slår bollen som bäst brukar jag vara on-plane transition eller kort och gott någon minus. Så det där var en negativ siffra, det var lite under the top som det så heter. Transition on plane. Så där var det on plane, eller var neutral övergång, och vi provar en till. Minus 2. Minus 2, en minus 3, en minus 2, en on plane. Ganska talande för vad jag brukar vara. Om vi överdriver åt andra hållet bara för att se hur siffrorna ser ut. Som sagt, det är en positiv siffra om jag svingar over the top eller svingar så många av oss skulle också kunna kalla utifrån och in, eller sin syn av utifrån och in, så att klubban går ifrån mig från början. Om jag överdriver en sån rörelse direkt. Plus 11. Så ser vi att det är plus 11. Det är en helt annan rörelse såklart än när jag är mina minus minus 0 eller minus 2 i nedsvingen, men där har vi skillnaden på en positiv och en negativ siffra. Här kan vi givetvis också diskutera det här med perfekta siffror eller siffror vi ska sträva efter. Vad är det vi vill se här? Och det finns faktiskt ingen perfekt siffra. Det är det som är hela grejen med The Wiz. Alla svingar vi olika och vi har elitnivå av spelare som svingar med några centimeter over the top, några som har några centimeter under the top och några som är on plane i sin transition. Så att det finns ingen perfekt siffra i det här läget, men jag skulle nog vilja hävda att det är nog bra att vara så nära nollan som bara möjligt. Det vill säga att vara minus 10 eller vara plus 10 kommer påverka möjligheten att vara konsekvent och ha kontroll på våran bollflykt. Så även om det inte är så att vi måste vara exakt noll eller exakt plus 1 eller minus 1, desto närmare nollan desto bättre. Vi kan också se likheter. Om jag försöker slå en fade under och för dig, så kan vi se de tydliga tendenserna som finns ifrån The Wiz-siffrorna till verkligheten. För en fade-rörelse kommer med stor sannolikhet ha ett positivt siffra i The Wiz, och en drårörelse kommer med största sannolikhet ha en negativ siffra i The Wiz. Vi börjar med att försöka slå en fade, så jag försöker skruva bollen höger ifrån mig. Det borde vara en positiv siffra om jag lyckas med det här. Plus 3.
plus 3, en fin liten fade där. Det där plusset och minuset är inget måste, men vi ser ofta en väldig likhet de två emellan. Så ska vi se om vi klarar av det andra hållet. Minus 3. Minus 3 och en draw. Så där kan vi se egentligen förutsättningarna för att kunna slå de olika bollflykterna är ofta väldigt, väldigt lika här. Så ser vi en positiv siffra är tendensen ofta en liten skruv ifrån mig som spelare, en negativ siffra och jag lägger för att slå den in emot mig som spelare. En enkel sak att hålla reda på i de här siffrorna. Så transition-siffran i The Wiz tror jag är den mest kraftfulla jag har använt hittills för många golfare redan. Och varför är det kort och gott för att jag träffar så många golfare som har problem med när vi svänger klubban utifrån oss att det här har givit mig en dimension till för att coacha dem framåt för att veta om. Okej, det här är inte vad jag vill göra, det här skapar problem, men eftersom jag inte riktigt får den där feedbacken jag vill ha och det inte riktigt blir tydligt vad jag vill göra så är det svårt att förändra och det är här The Wiz kommer in. Nu, för er som har följt mig ett tag vet ni att jag har inte den problematiken, jag har inte heller riktigt en fade eller en slice i bollen som ett problem, men jag råkar bo med en person som har just det problemet så jag tänkte ta hjälp av Anna för att visa er hur jag använder The Wiz för att coacha henne att svinga mindre over the top och börja slå bollen rakare. Kolla nu. Okej, Anna. Välkommen tillbaka. Tack. Du har ju varit med en del så många av er där ute känner ju igen Annas tendens i svingen. Det tror jag de gör nu. Och hur ser den tendensen ut? Vad är det jag pratar om, Anna? Den är inte bra. Over the top. Over the top. Du har lärt dig den här fina nu. Och hur ser den ut om du visar mig? Ja, kommer jag här. Och sen så kommer min klubba bak och ut. Exakt. Och så ska jag försöka träffa den där lilla bollen på något sätt där nere. Med den svingen. Och vad blir bollflykten för dig? Den blir jättemycket fade, ja. Höger. Så du är precis som så många andra som har det här problemet. Du kallar den jättemycket fade hellre än en slice. Ja, men det låter finare. Slice-risken finns ju där. Ja. Ju längre klubban blir, ju större slice, ju större problem. Och naturligtvis, bollträffarna blir väldigt lidande. Ibland kan det vara hur bra som helst. Och där kommer vi till en del av The Wiz också, det här med att hitta det perfekta. Bara för att datan säger att okej, den där kanske inte var så bra, kan ju fortfarande slaget vara kanon. Absolut. Men här kommer vi börja med det första vi har sett på The Wiz på dig. Yes. Vi kan i appen ha flera olika profiler så jag byter till Annas profil. Kort och gott för att vi ska se hennes data. Vi har ju jobbat nu med The Wiz i typ en månad ungefär. Mm. Och vi har gjort det här tidigare. Men vi börjar med att du ska få svinga ett par järnier du har i handen tror jag. Yes, med boll. Med boll, bara för att se datan. Ja. Så vi säger 3 eller 4 slag. Så får vi se vad transition-siffran säger för Annas skull. Transition, plus 13 centimeters. Det börjar med en stabil 13 centimeter, det första. Jag tror jag har sett dig som värst typ 16 eller 17 centimeter plus. Jag vill minnas att det är så hemskt. Mm. Oj, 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 oj. Plus 12. 12. 12? Ja. Plus 13. Ja, och där har vi faktiskt ett jättebra exempel, för det är en bra träff. Ja. Den går rakt, men om vi tittar på The Wiz så är det plus 13. Mm. Så det skulle innebära, som man ser det till bara datan, att det där är inget bra slag. Men om vi ser till vad bollen gör så är det kanon. Och det är ju viktigt att komma ihåg när det gäller all form av data. Det finns inget rätt eller fel egentligen, utan rätt eller fel om vi pratar resultat. Och det är viktigt att komma ihåg när vi pratar data, att jag menar, är fokuset datan eller är det resultatet? Det är två olika saker. Mm. Självklart är slutmålet att datan ska hjälpa oss att få resultatet bättre och framförallt oftare. Det var vad vi har sett på de här tre. Det är tre väldigt olika slag. Ja. Ett kanon och två blandare. Det är ju så här min golf är också. Jag vill ju minska den där felmarginalen lite i alla fall. Precis, och där är en stor del för dig att få numret som just nu är plus 12 eller 13 att komma närmare 0. Mm. Och det är vårt mål just nu. Vill du slå en till? Ja. Okej. Okay. Plus 10. En till. Bäst hittills. Plus 10. Ja, bra smäll, bra riktning. Jättebra. Men, återigen, vi vet om du säger att du är 50% därifrån ungefär. Så två bra, två inte så bra. Vad vi kommer göra nu, Anna, är att gå in i learning stimulin, eller det som är practice and learn. Och vi kommer träna på transition såklart. Vi har gjort det här några gånger för dig, så vi vet redan nu. Ja. Du har en nya handen. Jag har satt gränsen för en over the top margin, eller tolerans på 9 cm. Vad innebär det? Det betyder att jag måste vara 9 eller under, annars får jag en liten stöt. Exakt, annars får du känna stimulin. Och vi vet ju också, vi har gjort det så pass många gånger att vi kan din stimulinivå, den är nummer 2 på den här 7-gradiga skalan, det är där du funkar absolut bäst. Mm. Så nu har jag aktiverat den, vi går in i transition och så vill jag nu se
en vanlig sving. Vi försöker undvika att vara 9 över 9. Ja. Mm. Ja, hopp. Transition, plus 12 centimeters. 12. Jag tror du kände den. 12. Jag kände ett bra slag. Du får feedbacken så du vet ju tidigt vad som händer. Ja. Och hur är din känsla från feedbacken? Är den positiv att få? Alltså det är inte positivt att få feedbacken, nej, men att få den. Ja, och man får ju den exakt när svingen börjar. Ja. Alltså den är väldigt tydlig och jag gillar ju den. Ja. Att få den. Mm. Att ändå känna att okej, okay, för jag är ju väldigt, jobbar ju väldigt mycket med känsla och då blir det ju jättebra för mig, ja, att jobba med den här. Ja. Nej. Plus 10. Ja, men. 10, vi närmar oss. Vi tar en till. Nej då. Plus 11. 11. Okej, okay, så här ser vi. Vi närmar oss gränsen, men det är svårt. Det är för dig som blir som för vem som helst annars att ändra någonting bara för man vet vad man vill göra innebär inte att det kommer ske så. Men nu ska vi titta närmare på kraften som Louise ger oss och nu ska vi ta bort bollen på gång. Vi kör ett par övningsfingrarna, yes, utan boll. Men Louise funkar lika bra i en övningsfing. Så det enda Anna gör är ställer upp sig. Den kommer känna igen hennes uppställning och när hon är redo, hör ljudet, kan hon köra en sving. Fick en stöt. Plus 11. Och får exakt samma feedback även här. Okej, då kör vi flera. Måste jag anstränga mig lite. Ja. Ingen stöt! Plus 1. Ja, 8. Ja. Mera. Inte med boll. Nej, när de hämtar den där. Plus 5. Plus 5. Och här har vi det. De flesta, jag tror du håller med Anna, det är lättare att förändra det här när inte bollen ligger där, eller hur? Ja, mycket lättare att spela golf utan boll. Exakt. Oh. Vi tar en till. Ja. Plus 8. Plus 8. Ja. Den är fortfarande safe. Ja, men det är ju huvudet som spökar jättemycket. Mm. Med boll alltså. Ja, då tar vi en till utan boll. Ja, ja. Plus 8. Plus 8. Det Anna kan göra är ju att använda övningssvingarna för att träna det här. Men vi kan till och med göra så här. Vi behöver inte övningssvinga med en klubba. The Wiz hittar din uppställning. Så vi har använt den några gånger så känner ni igen att okay, det här är Annas uppställning med en nya. Härifrån kan Anna träna på att svinga utan golfklubba. Och om det är enkelt att förändra en sving med golfklubban utan boll är det ännu enklare att förändra en sving utan golfklubba och utan boll. Självklart är det inte samma sak, men det här innebär att Anna kan träna hemma, tvärs till Louise hem eller ner på hotellrummet här och stå och träna, göra den här repetitionen utan att ens behöva vara i en golfhall eller på en golfbana. Plus 3. Och göra det ännu tydligare, det tycker jag är kraftfullt. Okej, vi har haft några stycken som blir ännu mer mindre utifrån, ska vi säga. Så då tar vi två stycken med klubba också. Där ja. Transition. Plus 3 centimeters. Vi fick med en till klubba med. Japp. Wow. En till. Plus 7. Plus 7. Och då provar vi med en boll. Plus 7. Plus 7. Så plus 7 mot plus 12 är en stor förändring redan stor där. Förändring. Och som ni ser, det här är totalt 14 svingar varav de flesta inte ens har varit med klubba. Så vi kan se redan här vilken stor förändring vi kan göra och hur nyttig Louise är framvandla. Det jag känner skillnad när man först med boll, utan boll och utan klubba, det är att jag förändrar så mycket i hastighet. Mm. Eller det jag förändrar då blir så tydligt. Ja. Så våga ta bort boll, ta bort klubba, för att där känner jag vad jag... Och där kommer vi naturligtvis också till att om jag tar bort klubba och boll och inte har feedbacken från Louise kan det vara mycket svårare för oss att faktiskt veta om jag gör rätt eller inte. Det brukar ofta kännas bra när vi tar bort klubba och bollen. Men är man på väg åt rätt håll eller är det bara en vane? Och skulle jag träna dig ännu mer med utan både klubba och boll
Jag tror vi satt den här gränsen var ännu tuffare för dig. För det är klart, utan en klubba förväntar jag mig att du ska kunna klara nästan ner till noll bara efter några försök. Medan med en klubba måste man vara lite mer anpassningsbar. Så det blir hela tiden att anpassa efter vilken nivå man är och vad man levererar. För det ska som vanligt inte vara omöjligt, men det ska vara utmanande. Mm. Tack så mycket. Tack. Så Anna gör det här ännu tydligare än vad jag kan göra. Vi ser vilken kraft vi har i The Wins och vilken skillnad det kan göra på bara ett par svingar. Tänk dig själv att du arbetar med det här under ett par veckor, ett par månader. Och en sving som har varit väldigt mycket over the top kommer snart börja närma sig den där. Kanske till och med lite inifrån och lite under the top som så många av oss är ute efter. Hörrni, jag tycker det här är ett fantastiskt träningshjälpmedel. Jag har sagt det för att jag säger det igen. Och som sagt, det har hjälpt många gånger fram på sand redan att svinga klubban bättre. Det är någonting jag tycker du ska testa. Är du en spelare så kommer mycket over the top. Vi har de här jobbiga slicerna med driven. En rejäl slice kommer ofta härledas till den här over the top-rörelsen. Så är det här någonting som du borde kika in. Transition i The Wiz är extremt kraftfullt och någonting jag tycker du testar. Jag har jättegärna vad du tror om The Wiz och transition-siffrorna är någonting som kan hjälpa dig att slå bollen bättre. Eller någon av de andra datapunkterna som du skulle vilja använda för att hjälpa dig att bli en bättre golfare. Att lära känna sina siffror från The Wiz kommer hjälpa dig att utvecklas snabbare och det är vad vi alla brinner för. Så hörni, berätta för mig vad ni tycker. Släng för tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.